Hej, jag heter Nico och det här är Molly. Hon är en busig valp. Hon är rolig. Hon är snäll. Hon är gosig. Hon är världens bästa. När hon blir stor ska hon hjälpa mig med min diabetes. Hon ska lära sig att lukta på mig om jag är hög eller låg. Då kan hon nosa på mig hur jag mår. Hon kan till och med hämta hjälp när jag behöver det. Molly kommer bli en speciell hund. Vi ska göra två filmer. Vi ska visa hur vi tränar Molly. Första filmen handlar om Molly en valp. Andra filmen kommer handla när hon är stor. Hoppas vi ses. Ha det bra.